Så har starten gått i Manustilöpningen. Snabb start från favoriten nummer 2, More Sense from Kentucky. Fram invändigt då nummer 1, Imperial Bling. Sedan följer nummer 3, PSO Dream, 4, Daneforce. Längre ut nummer 5, Irish Lioness. Där finns också nummer 6, Marion 7, No Surrender. Men det är nummer 1, Imperial Bling, som är i ledningen. Före favoriten 2, More Sense from Kentucky. Fram invändigt 5, Iron Lioness, Irish Lioness. Sedan är det nummer 3, Saucy Dream. Längre ner 4, Daneforce, 7, No Surrender. Och sedan 6, Marion. Men det är ett Imperial Bling. Före nummer 2, More Sense from Kentucky. Sedan är det nummer 5, Irish Lioness, och 3, Saucy Dream. Hästarna inne på upploppet. Fram invändigt kommer nummer 5, Irish Lioness. Här har vi ett Imperial Bling och favoriten 2, More Sense from Kentucky. Invändigt nummer 5, Irish Lioness. Utvändigt 1, Imperial Bling. Det står mellan 5, Irish Lioness, och 1, Imperial Bling. 5, Irish Lioness.